Om du tar det här, du får en kaka. Ja, oh my god! Det här var bort som en fisk, tror ni. Han får mig på sig, omgång. Yes, oh my god. Jag boxar honom. Jag kommer ut. I know your girl gonna hop into my style, but it's not.